Är du redo? Alltid redo. Alltid redo. Alltid redo. Ja, nej. Som sagt. Ska uppdatera bromsen lite grann. Just nu har jag kört med Audi-skivor som är 355,7 mm. Men de är lite för tunna. Och jag ska nu gå på de här Porsche-grejerna jag fått tag på. Från en Porsche Macan Turbo. En 2016. De är lite biffigare. Och lite tyngre. Alltså, de är 36 mm tjocka. Och har en diameter på 360 mm som blir aningen större. Så det är det jag ska göra nu. Sjukt spännande. Det syns ju knappt någon skillnad, ser du. Det syns ingen skillnad. Nästan. Men de är snyggare. Du är blank. De är blanka. Eller? Men de såg inte så jävla tunna ut de där. Ja, men man ser skillnaden. Jag hade ju skjutmått en gång i tiden. Du kan se skillnaden. Och de där är 36. Ställa den andra upp. Så där ska jag inte göra. Här ser vi skillnaden. Det ska vara 32. Men det var de inte. Men 34. 34 ska de vara och det är de. Och de här ska vara 36 och det är de. Oj, så. Nej, jag... För att montera Audi-skivorna var jag tvungen att svarva ner hubben lite grann. Så jag har tagit bort 2 mm från hubben. Bara för att få dem att slida inuti. Jag tror inte det kanske inte behövt med de här. Tänk om de passar. Tänk om de inte passar. Ja, tänk om de inte passar. Nu är det ju det här då. Problem med små ok. Jag tror problemet är att få in klossarna här. Nu. Har du inte förgjort som jag gör på Discovery? Jag har inte råd. Jag har fått lite frågor angående bromsarna jag kör. Så jag tänkte jag ska visa lite grann. Just nu sitter skivor från en Porsche Macan Turbo 2016. Så de är 360 mm diameter och 36 mm tjocka. Bromsoken är från en V12 E55 AMG. Det är 8-kolsok på. Och det verkar funka rätt bra faktiskt för mig just nu. Jag har tagit och satt distanser bakom oket, så det sitter bara några tunna brickor. Så de är 1 millimeter. Jag svarvar ner hubbarna lite grann för att skivan ska kunna träs på. Ja, som ni ser bak har ju ganska stora bromsar här också. Det sitter skivor från en V204 C63 AMG. Det är bolt-on skivor, så jag kan köra med original handbroms. Jag har
bromsoker från E55 AMG. Det är gjort för att få den här att passa. Det är en adapter, en okollare eller vad man ska kalla den.